I lucka 7 så fick jag den här jättefina ketchupen. En zebra som är rosa, alltså den är jättefin. Jag har faktiskt önskat den här väldigt länge, den är super super fin. Så jag är jätteglad över den. Och i den här videon så kommer en extra video när jag pysslar LPS-saker igen. Och den här extra videon kommer jag faktiskt pyssla tärnor. Det är alltså Kayla och någon till som ska vara tärnor, jag kommer inte säga vilka. För det är två stycken som inte riktigt känner än i serien. Men det är två stycken till som kommer vara tärnor. Och sen så kommer jag faktiskt också visa hur man gör en Lucia-dräkt och en sån här krona, Lucia-krona heter det, till petshopparna. För jag kom på själv hur man kunde göra. Och ja, som ni kanske förstått så är det då Karin som är Lucia. Jag tyckte hon passade jättebra som att vara det. Så om ni vill pyssla det här pysslet så kan ni kolla på den här videon och se hur man gör. Och sen göra det själva om ni vill. Så kan jag visa hur man gör. För jag kom på det här själv. Så... ja, här kommer videon. Hej allihopa och välkomna tillbaka till Pyssla LPS-saker med mig. Och i det här avsnittet så tänkte jag visa hur man gör en tärnadräkt till petshopparna. Och här som ni ser så har jag gjort en tärnadräkt till Kayla. Och det är faktiskt för att jag tänkte spela in en grej med de här. Och den blev faktiskt väldigt lyckad. Jag tyckte faktiskt den blev jättebra och hon passar väldigt bra i de här färgerna. För hon har liksom vitt på öronen där, eller inuti öronen och lite grått utanpå sig. Så att jag tyckte att hon passade väldigt bra i den här dräkten. Alltså hon passade jättebra verkligen. Så att ja, och det blev väldigt lyckat också eftersom jag lyckades göra så där i mitten. Alltså så här, när jag gjort de andra så har det liksom varit jättesvårt att lägga bandet. Men Kayla är lite större så att det blev liksom lite lättare att lägga själva bandet. Om ni inte ens vet vem Kayla är så kan ni ju kolla på Karin-serien. För det är där de kommer ifrån. Det är därför jag kallar henne för Kayla. Men ja, i alla fall. Jag tänkte jag visa hur jag har gjort den här. Jag tyckte själv att den blev väldigt bra. Och jag tänkte att ni kanske också skulle vilja veta hur man gör. Och det är faktiskt väldigt, väldigt lätt måste jag säga. Alltså mycket lättare än vad man faktiskt tror. Det är bara att man kanske inte kommit på det. Men jag kom på det här pysslet själv. Och ja, nu så tänkte jag visa hur man gör. Det enda man faktiskt behöver till det här pysslet är vitt tyg. Och ja, en silvrig piprensare. Eller så kan man typ också ta så här vanligt glitter om det finns något som är smalt eller någonting. Jag vet inte. Men jag tänkte i alla fall att piprensare passar bäst. Och sen behöver man såklart också en sax, men det tror jag att ni förstår. Hur ska man liksom annars göra? Så att ja, så enkelt är det faktiskt. Och nu så ska jag visa hur man gör också. Man kommer börja med att göra samma sak som vi gjorde med, om ni sett en video när jag gjorde stjärngåsdräkt till Melvin. Så kommer man göra på samma sätt där. Man kommer klippa ut en liten bit av vitt tyg så att det passar. Sen är det också samma sak som jag gjorde med stjärngåsdräkten, att det bara är att lägga ett silvrigt band som man knyter runt tyget. Och sen så använde jag faktiskt, nu glömde jag säga det här, men jag använde också en häftapparat. Man behöver inte göra det, men jag gjorde det för att jag ville att den skulle sitta bättre. Men ja, man kan också bara knyta den runt med ett glitter-silvrigt band, så det är inte jättefarligt. Alltså jag tror att det håller lika bra ändå, men det kanske bara håller lite bättre om man gör med en häftapparat. Det var så jag gjorde, och sen är det jätterätt. Sen är det bara att göra, forma ut en sån där glitter som tärnor har i håret. Petshopens huvud. Så det var väldigt lätt. Det man behöver för att göra det här pysslet, det är de här sakerna. Alltså ett vitt papper. Och där råkade jag rita på förut, men jag tänkte, eller råkade det vara ganska länge sedan. Men jag tänker bara använda lite av det, så att inte allt. En häftapparat. Tre olika piprensare i färgen röd, gul och grön. Och som ni ser, ja, det här vita tyget. Och nu är det ganska mycket av det här tyget, men jag kommer ju behöva göra några stycken. Det här är alltså allt man behöver till att göra en Lucia-dräkt till petshopparna. Och jag tänkte ju att Karin skulle vara Lucia, för jag tyckte det passade henne. Så jag tänkte göra en Lucia direkt åt Karin. Och det man ska börja med, det är att jag kommer klippa ut en sån här som passar henne. Jag måste ta bort hennes glasögon för göra det här också. Klippa ut så det passar henne och testa några gånger. Och då tänker jag faktiskt klippa ut på det här, för att det är typ lite lättare, det ser lite mer bättre ut typ så här. Det här är ju mer vitt till exempel, det här är mer genomskinligt kanske. Så ja, jag tänkte faktiskt börja med att klippa det här tyget och så får vi se hur det går.
så gjorde jag inte så här på filmen, men jag häftade faktiskt inte ihop den. Men jag kom på efteråt att man kunde häfta ihop, så jag har gjort det med de andra. Men med Karin så gjorde jag inte så, men jag kanske kommer göra det sen efteråt. Men efter man har i alla fall gjort det här vita så kan man sätta en sån här röd piprensel runt och knyta. För då håller ju också fast. Bara att det kanske är bättre om den är häftad, jag vet inte riktigt faktiskt. Men nu har jag i alla fall gjort själva dräkten till henne. Själva Lucia-dräkten, så att det är jättebra. Nu ser den ganska bra ut, förutom att det är lite buckligt och att jag vill att den ska vara lite mer i mitten. Men det var väldigt svårt att göra eftersom Petcherbar är så små vissa stycken. Så att det är väldigt svårt att göra liksom, så det blir jättebra direkt. Och jag är verkligen inte bra på sy, annars kanske jag hade sytt här. Men jag är verkligen, just sy av alla pyssel är jag verkligen dålig på. Så att ja, jag gillar inte riktigt göra det. Men jag tycker ändå att det blir ganska bra. Och jag sätter på hennes glasögon nu. Och nu så tänkte jag att vi skulle göra den här Lucia-kronan som de har. Och den kan vara lite svår att göra. Men jag kom faktiskt på hur jag skulle göra. Alltså det känns som att piprensare typ blivit min räddning eller någonting. För jag börjar typ använda det till allting. Men alltså det är så bra. Jag kan verkligen, alltså det är så mycket saker jag kan använda piprensare till. Eller alltså jättemycket. Så att nu så använder jag det igen. Hoppas att ni har det där hemma. Men jag använder den här gröna piprensaren då. Och ska göra en Lucia-krona. Och det är ganska lätt. Liksom gör så att det blir en krona. Alltså det är väldigt lätt. Det är bara som ett liksom band så här. Och vika ihop lite. Så det är det första man kan göra. Sen kan man också knyta den efteråt. Om man inte vill limma fast den kanske också går. Jag vet inte. Men efter det så kommer jag i alla fall ta att klippa ut ljusen. Och ni kanske undrar hur jag ska göra dem. Och jag har alltid suttit flera år tänkt på typ så här, hur ska jag göra Pet Shop ljus. För jag brukar typ aldrig... Jag har faktiskt bara ett Pet Shop ljus som jag fick i år. Men annars har jag alltid tänkt hur man kan göra liksom egna Pet Shop ljus. Men nu har jag faktiskt kommit på ett smart sätt man skulle kunna göra ett ljus på. Och till det behöver man ett vitt papper. En gul piprensare. Och en sax. Och det man gör, det är då att klippa en bra form som kanske skulle passa. Man kan också klippa till det sen. Man har gjort klart ljuset lite. Så kan man också klippa till om man tycker att det blir för långt eller kort eller någonting. Men det är då att rulla ihop det lite, det vita pappret. Och sen liksom göra det som att det blir lika smalt som ett ljus. Men också göra så att det är en grop, eller ett hål inuti. Så att det inte blir att det är helt, alltså att det är för tajt. Utan att det blir ett hål inuti. För sen så ska man också stoppa i den här gula piprensaren. Som liksom kommer vara som själva ljuset. Som kommer liksom åka upp. Och då kan man stoppa in det genom hålet. Och ja, det är så man gör. Det är faktiskt mycket lättare än vad jag trodde. Jag vet inte ens hur jag kom på det, men ja. Så nu så har jag gjort alla ljusen och den här jättefina Lucia-kronan som passar Karin. Och nu så är det bara att limma ihop det här och då kommer jag nog behöva riktigt lim, håller jag på att säga. Nej, men sån här, vad heter det, en limpistol. Jag tror jag har det, men jag brukar typ aldrig använda det. Men jag tror att jag kommer behöva använda det till det här för jag vill verkligen att de ska sitta ordentligt. Och sen kanske jag kommer klippa till dem lite så att de är lite finare. Men annars, efter det så är det typ klart. Karin är helt klar nu så att, ja, det är bra. Så att det är väldigt lätt att göra en Lucia direkt till Pet Shop egentligen. Mycket lättare än vad man tror.